Hej från allihopa, jag tänkte göra en look after day ute idag faktiskt. Jag tyckte det är riktigt roligt väder. Men det är ändå lite mysigt och gulligt att göra det ute. Jag är inte gullig, men det är lite liksom lite väl piffat liksom att göra det ute tycker jag. Och fråga inte mer efter det. Men jag tänkte göra en look after day då. Det är det här linnet som jag köpte igår. Ser ut så, det är spets här. Och så är det spets här nere. Så här typ. Ja, ni ser. Kanske inte så bra, men ja. Sen så har jag denna blå, ljusblå skjortan. Ser ut så här. Jag har den öppen idag. Jag hade den stängd igår, eller stängd. Ser man så knäppt. Kanske man ser. Nej, men så ser det ut. Sen så har jag sminket. Eller jag har håret uppsatt i en fast. Sådär. Sminket. Jag har en vinkel eyeliner. Eller jag har en eyeliner från Yves Rocher. Alltså jag har dem inte här ute. Men alltså liksom jag har gjort en liten vinkel ut. På båda ögonen. Så. Nej, men ja. Ni ser. Och sen läpparna. Alldeles jättefina och rosa. Eller röd. Rödrosa typ. Och det är mitt favoritläppstift. Jag älskar det. Och det är från Lovey. Och jag rekommenderar dem läppstiften. Jag kommer in. Jo, jag köpte dem på ÖB faktiskt. Och det låter värsta skiten. Men det är jättepigmenterat. Jag kan se att nagellacken på ÖB. De suger. Alltså det är värsta. De här Lovey. Alltså. Jag vet inte om, jag tror det är ett svenskt märke för det är inte värsta känt eller något. Men de har det på ÖBD-märket. Och deras nagellack, de suger för de har jättestora penslar och det är jättesvårt att pensla på då. Och, så jag rekommenderar inte deras nagellack, men jag rekommenderar deras läppstift. Och de är jättepigmenterade och de är jättefina och jättelätt att applicera med vanligt. Bara ta det så utan att använda läppens eller något. Så det är jättefint och... Jag älskar det läppstiftet. Jag har ett till också som är lila skimligt. Fast jag gillar det också, men jag gillar det mest. Förut gillade jag andra mest, men nu har jag berättat barnen med detta då. Men det var så. Sen går vi till byxorna. Det är... Vänta. Jag får ta upp det. Lite svårt så här, men det är nitar. Ni har sett dem förut i videon. Det är svarta tights med nitar och de är från Lindex. Just det, skjortan, det är från märket... Jag kan inte kolla, men det är märket Viddo. Viddo tror jag det heter. Något sånt där. Viddo eller något sånt där. Och jag köpte den på H&M. Som sagt, som jag sa i min halvvideo. Och detta köpte jag på Kappa, som jag också sa i min halvvideo. Och byxorna är upp från Lindex. Och jag har inga strumpor på mig. Jag har faktiskt inte hunnit det. Eller hunnit, jag har inte orkat. Men det får så bra. Idag kommer mormor på besök faktiskt. Men ni får det jättebra. Ha ett bra påsklov ifall ni har det då. Det har jag. Hej då på er.